Hej och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Jag har fått min dator. Hej Siri. Ligger du här och sover? Hej. Här har vi den. Jag har redan lyckats stöka ner hela mitt skrivbord. Även fast jag satte upp datorn igår. Här är den i alla fall. Jättestor skärm. Jag får typ leta på skärmen när jag sitter här. Den är jättestor. Det är lite konstigt när jag redigerar för det blir andra rörelser på tangentbordet och musen, så att det tar lite längre tid för jag har inte fått in det än. Batteriet är färgladdat. Jag skulle försöka få liv i min systemkamera. Klockan är faktiskt närmare 11. Jag sov jättelänge idag. Men jag har inte sovit på hur många nätter som helst. För det första så somnar jag jättesent. Typ vid 1. Sen så vaknar jag vid 2-3. Och sen kan inte jag somna förrän typ vid 7. Så det är inte så här jättemånga timmar jag sover. Jag blev jättesugen på te nu när jag vaknade. Så jag tänkte jag ska göra lite te. Som jag kan dricka. Alltså. Hon satt där i fönstret som hon gör nu. Tittade ut i glipan. Just då så blåste det in. Och hon blev så jävla rädd. Så hon bara hoppade rätt upp. Och höll på att ramla ner från fönsterkarmen. Gick det bra? Blev du rädd? Jag värmer teet i mikron för jag orkar inte ta fram min vattenkokare. Alltså hon är så rädd för allt och sig själv. Det ser så roligt ut. Jag har faktiskt inte jättemycket te. Jag dricker inte så mycket te, men jag fördrar te hela tiden. Men eftersom jag dricker kaffe nu så dricker jag det mer. Men det får bli en sån här. Ikas svartvinbärte. Jag tycker det är väldigt gott med svartvinbärte faktiskt. Och så häller man i Oakleys i kaffe. Och så honung eller agavesirap. Och så... Vill ni ha någonting eller? Och jäkla massa brev och skit där som jag sorterade bort därifrån när jag städade i köket. För jag gjorde en stor städning här. Men jag vet inte var jag ska lägga det, så nu ligger det där på bordet istället. Kolla så söta. Här ligger de tillsammans. Gud, nu har jag suttit och jag har klippt färdigt vloggen. Den blev jättelång. Alltså jag, när jag filmade så trodde jag liksom inte att jag hade filmat mycket, för att det hade jag inte gjort. Men jag hade många klipp där jag liksom så här står och pratar och pratade länge. Så videon blev typ 47 minuter lång. Jag tycker inte om att göra så himla långa vloggar, eftersom jag lägger ändå ut 2 vloggar i veckan. Och jag vill ändå att folk liksom så här ska hinna se på dem. Och man kanske inte så här pallar 2 videos i veckan. Om den ena videon liksom är skitlång. Hej. Jag var helt dum i huvudet och vloggade i 3 dagar också. Så det blir lite galet. Vad ska du? Vill du hoppa ner? Tack. Men jag har fått ett paket. Så jag behöver gå och hämta det också. Så ska jag ut och gå en runda då också. När jag ändå ska ut. Det är faktiskt ett paket från Lyko. Och det tog en dag för mig att få det. Det känns lite som att de har suttit och lyssnat på hur mycket jag klagar på dem på YouTube. Så att de liksom så här nu skickar grejer till mig väldigt snabbt. För jag har klagat väldigt mycket på Lyko. Just för att det tar dem typ 2 veckor att plocka en order. Men nu gör de inte den här gången, så jag är faktiskt väldigt nöjd.
Men det är fan den första gången det har gått så snabbt. Jag ska visa er sen när jag kommer hem vad jag har köpt. Det är egentligen bara lite, ja men saker som jag behövde och ännu mer saker som jag behövde för att fortsätta min hårresa. För jag är ju i processen att ändra min hårfärg. Jag är så taggad på den videon. Och jag hoppas verkligen den blir så bra som jag tänker mig att den ska bli i mitt huvud. Om jag har räknat rätt så kommer ni få se den videon i december. För den innehåller väldigt många steg och väldigt mycket väntetid mellan de olika processerna som jag gör. Så som det ser ut just nu som jag har räknat på det och skrivit in det i min kalender och sånt här, så ska den vara klar i december. Så det är lite tid tills dess. Jag tror i alla fall att jag ska redigera färdigt hela vloggen. För nu har jag lägga in övergångar och sånt här och musik. Men det går ganska snabbt. Det är liksom själva klippdelen tycker jag när jag redigerar som tar lång tid. Eftersom jag inte har haft datorn och inte ville liksom lägga in det på min andra dator för att den funkar inte längre, så fick jag vänta med redigeringen. Och den ska upp imorgon. Så jag är lite stressad. Denna veckan är lite så här svår. Alltså, svår för mig att få ihop. Det låter så dumt för jag gör ingenting om dagarna. Men jag är lite så här stressad över med saker jag ska filma. Hur jag ska hinna vlogga. Ja. Och hur jag ska hinna redigera och få upp det i tid. Ja, det är lite så. Det blev lite dumt. Men det allting är på grund av datorn. Men det ska inte vara något svårt för jag har ingenting annat för mig. Alltså detta är det enda jag gör. YouTube. Sover. Fast jag sover inte. Jag sover inte på nätterna. Kanske därför jag är lite galen. Men jag och Sebbe får i alla fall jättemånga dagar tillsammans. Men han är ledig fredag, lördag, söndag. Så han kommer hem på torsdag kväll. Hemma hela helgen. Jag tror han skulle köra till jobb på måndagen. Så vi får flera dagar tillsammans. Så jag är jätteglad. Åh fy fan, hon bajsade. Mm, det luktar inte gott. Och jag behöver dammsuga här. Jag är äntligen färdig med redigeringen. Oh, hur lång tid ska detta ta? Alltså vloggen blir så lång. 47 minuter. Nästan. Det kommer ta 100 år att exportera den. Klockan är nu 2:20 och jag har inte ätit lunch. Så jag ska fixa lite mat. Kolla denna trötta katt. Det är så när hon blir sur för att det är papper där inne, så river hon sönder det och tar ut det där. Alltså jag tänkte passa på nu när man ser Siri ligger där och klippa lite knutor på henne, men jag hittar ju inte saxen. Här är den. Nu ska jag vara dum mot dig. Ja, det här tycker du inte om. Nej. Och se. Du har några knutor här som jag kan ta. Bara klippa den här. Jo. Oj, vad fin du blev. Hon hade faktiskt inte knutor. En. Jag har en hel bit med tofu. Så jag tänker att jag kan göra någonting med den. Det får bli någon form av pasta. Tofu. Och så broccoli. Kommer en liten flicka. Jag tror det får bli bra faktiskt. Vi ska månadshandla till helgen. Det ska bli skönt. Så vi... Och jag har bestämt mig för att jag ska ta... en dag så ska jag göra massa mat. Så jag ska göra lasagne. Och sen något annat sånt här som jag kan göra mycket av. Och typ frysa in så att jag har. För att jag är jätteduktig. Nej, jag är jättedålig på att göra mat när jag är ensam hemma. För att jag glömmer bort att äta, jag känner inte för att äta. Det är jättetråkigt att bara laga mat till sig själv. Vilket då resulterar i att jag inte lagar någon mat och typ inte äter någonting. Så jag tänker att det blir mycket lättare om jag har färdiga maträtter som jag bara kan ta fram och värma. För då känner jag liksom inte
att jag behöver ställa mig och laga mat. För jag tycker, alltså jag älskar att laga mat och tycker det är jättekul. Men när det bara är till mig själv så är det liksom bara, vad fan är meningen? Jag har köpt. Alltså mina armar, de skakar. Ja, alltså den affären där Lyko skickar sina grejer till den ligger ändå en bit bort från där vi bor. Och det paketet vägde ändå ganska mycket. Så det blir ju så jävla tungt när man bär på någonting länge. Så mina armar bara skakar nu. Jag håller på att sprita av min telefon här. Denna var inte så fin. Jag köpte 2 förpackningar med avfärgning. För nästa vecka så är det 5 veckor sedan jag gjorde den första avfärgningen. Så jag ska göra en till nästa vecka. Första gången jag gjorde en avfärgning när jag använde det här märket för jättelänge sedan. Då behövde jag bara en förpackning. Så jag trodde jag behövde det nu också. Men jag behöver 2 för mitt hår är så pass långt nu. Så jag köpte ju bara 2 när jag beställde förra gången. Men då fick jag använda båda 2 förra gången. Och så har jag fått beställa 2 till. Men det passar ganska bra för att mitt shampoo, det är slut om kanske 2 användningar. Så jag behövde köpa nytt shampoo och balsam. Så först så tänkte jag att jag skulle köpa Olaplex igen. För att jag har varit väldigt nöjd med det. Jag tycker om det väldigt mycket. Men sen samtidigt så kan håret vänja sig vid produkter. Och så får man inte ut samma effekt av dem som man kanske fått i början. Så jag tänkte, jag köper ett annat par shampoo och balsam. Och så använder jag dem och så kan jag återgå till Olaplex igen. Jag valde att köpa från Lansa. Och jag gillar Lansa. Jag har en del produkter från Lansa. Men jag har aldrig provat shampoo och balsam därifrån. Men recensionerna var bra. Och helt okej pris. Det är 950 ml. De här kommer hålla i 100 år. De kostar 569. Och det tycker jag ändå är ett väldigt billigt pris för så här mycket shampoo och balsam. Som liksom är från ett märke med bra kvalitet. Ja, det stod mellan dessa och shampoo och balsam från Moroccan Oil. Men de kostar typ nästan 800 och jag bara, nej. Alltså det är någonting ute i naturen som typ blommar nu eller har slatt ut eller... Jag har typ gått och nyst hela vägen och... Näsan håller på att dö. Jag hann även också precis in från en riktig regnskur. Det började droppa så jag skyndade mig in. Och sen nu när jag kom upp i lägenheten och tittade ut så ösregnade det. Dagens middag är serverad. Biffar, potatismos, pulvermos självklart för det är 1000 gånger godare än vanlig mos. Är det någon mer än jag som älskar pulvermos? För alltså jag tycker verkligen det är så jävla gott. Och alla andra bara, åh, det är så äckligt med pulvermos, det ska vara egen jord och bla bla bla. Men alltså, jag älskar pulvermos. Alltså jag bara känner typ så här att jag är typ 40 år och allt i mitt liv är mina katter. Men jag, Siri och Selma, vi var ute på balkongen. Och jag tog massa bilder av dem. För jag har ju laddat min systemkamera, pluggat fram den. Alltså jag har inte fotograferat på så många år. Så jag kände att jag ville fota någonting.
Vad är det finaste jag har? Jo, det är mina misär. Oj, här var filmklipp från min bal. På den här kameran. Oj, när var det? Oj, jävla vad ung jag såg ut. Nej, där är när Selma var bebis. Kolla här. Titta. Ja, där var jag. Kolla, Selma som bebis. Också Selma som bebis. Typ jag som bebis. Är de med oss? Ja, kolla. Nå. Så sett. Och det var ju ganska nyligen. Där. Oj, vad? Det är Siri som bebis. Nej, vad söt. Ja, spännande. Men det var fan inte det jag skulle ha bilder. Nej, men jag har tagit typ 1000 bilder på dem. Men alltså, de är jättesvåra att fotografera. För alltså, de är ju aldrig still. De står ju aldrig still på något ställe. Och vissa djur är ju så här, typ att de är lite kamerakåta. Alltså de typ poserar när man tar fram en kamera. Ingen av våra katter är sådär. Jag får skicka de här bilderna till Sebbe sen så han också får se. God morgon. Jag sitter nu vid datorn igen. Jag har lite saker jag måste göra idag. Jag ska spela in 2 videos. En till denna kanalen och en till min andra kanal. Jag har även jäkla massa att redigera egentligen. Ibland fattar jag inte riktigt hur jag tänker när jag så här planerar saker. För ibland så är det jättekonstigt och jag bara... Vad fan sysslar jag med? Med mängden foundation som jag använder. Kolla så söta katter jag har. Jag var sån idiot när jag spelade in den här ena sminkvideon som jag håller på att redigera nu. Jag filmade inte produkterna som jag använde, så det måste jag göra. Så att man faktiskt kan se vad jag använder för grejer. Sånt är så jävla störigt, för då måste man i efterhand gå och leta efter grejerna. Plocka fram alla filmgrejer. Varför har jag inte bara gjort det när jag ändå filmade? Det är samma sak med den andra videon, för jag gjorde heller inte det med den. För jag spelade in 2 videos den dagen. Och jag gjorde inte det med någon av dem. Ja, jag är inte så smart. Men jag tycker jag ska äta lunch nu. Jag är väldigt glad för att jag gjorde ju mat igår. Och det blir faktiskt... det blir 2 matlådor från det jag gjorde till lunch. Nej, det där är min potatismos. Så, perfekt, en matlåda. Nu har jag filmat en massa. Behöver plocka undan här lite. För det blir väldigt stökigt när jag filmar här. Jag har ju liksom inte mitt smink här inne, så jag får så här planera vad jag ska ha. Så packar jag en liten låda. Så tar jag med allting in här. Alltså, varför händer detta? Alltså, mitt sminkbord. Det går en dag och sen ser det ut här. Farlig mise. Det ser jag där uppe. Nej, det gör jag inte. Varför är det öppet? Jag ska inte vara öppet. Så att, eller Siri kanske var här inne. Ja, det var hon. Förlåt Siri! Klockan är nu 5. Jag har redigerat en jäkla massa. Det tar så himla lång tid att redigera sminkvideos. Men jag är färdig med en videos i alla fall. En video. Jag ska ta fram min lilla tallrik här. Jag sparar typ alltid mat så här. Tallriken. Så ska jag värma detta med biff. Alltså, det körde förbi någon sån här skördemaskin. Så
som typ var 3 gånger bredare än vägen här ute. Det känns så konstigt för, alltså vi bor ju typ på landet, alltså det gör vi. Det är liksom åkrar runt om vår lägenhet. Men sen samtidigt så är det liksom nybyggda hus och nybyggda lägenhetshus. Så det är så här jättekonstigt. Du får inte hoppa upp på min dator. Nej, men som det huset som ligger här. Alltså det är ju ett gammalt hus. Ni ser här, det är så sten, staket och sånt här. Och sen liksom precis bredvid så har de smält upp helt nybyggda hus. Så det ser så konstigt ut här vi bor, för det är liksom så här. Vi bor i en åker, men det är ändå nybyggt. Min mat är färdigvärmd. Nu har jag legat ute i soffan på balkongen och typ halvsovit och kollat på TikTok i typ 2 timmar. Jag kände nu att nu börjar det bli lite väl kallt för att vara där ute. Alltså mina händer är is. Jag vill inte ta av mig detta sminket. Jag tyckte det var fint. Jag behöver tvätta mina lösögon för alltså. Jag kom på nu också att jag måste rensa katternas lådor och gå och slänga det. Hej Selma. Är du trött? Vad har hänt på min datorskärm? Har jag nyst på den? Videon är färdig, då kan jag ladda upp den. Just det, jag har lagt ut en video idag också för en timme sedan. Sånt glömmer jag bort. Ser jag har faktiskt börjat prata ganska mycket. Typ om man bara, vad är det? Hon bara, då har hon faktiskt inte... det har faktiskt inte gjort innan. Jag kommer syssla med det här hela kvällen. För jag behöver redigera på denna vloggen som ni ser just nu, som jag håller på att spela in. Så att det inte blir så jättemycket för mig att redigera. För alltså i vanliga fall så är jag ganska, alltså jag har bra framförhållning när det kommer till vloggarna. Men jag har inte det nu för att, ja, problem med datorn har det ju varit. Så jag ligger lite efter. Men jag ska fixa med det i alla fall. Och vi ses imorgon när jag ska åka iväg. Jag skulle ju iväg idag. Men när jag vaknade i morse så kände jag att jag var förkyld. Jag hade ont i halsen. Och jag har feber och mår dåligt. Så jag fick ställa in. Så ja, alltså än så länge idag så har jag bara legat här i sängen. Selma har legat hos mig. Hon har varit jättemysig. Hon har legat hos mig under täcket och myst. Det får faktiskt vara avslutet på denna vloggen. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen ändå. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.